bomullstrumporna stött på patrull. Jag gått över i sockor av riktig tull. Ölsocker och morgonsitter bra. Ölsocker, det är vad jag vill ha idag. Socker av polja, bidon, nylon är gjorda av olja långt härifrån. De gör fötterna blöta och luktar svett. Jag går på i mina ullstrumpor, det känns så rätt. Ullsocker, de finns i svart och brunt och grönt. Ullsocker, och var de sitter skönt. Silver, merino och guld. Det kliar inte av sådan ull.